Det återstår blott och bart 3 program av Ny Våg. Det här är det tredje från slutet. Ni kan fortfarande skicka brev och uppmuntrande vykort. Däremot kan vi inte ta emot några fler kassetter. Men som sagt, ni får gärna, mycket, mycket gärna fortsätta att skriva brev ett tag till. Adressen kommer här. Adress till Ny Våg. Sveriges Riksradio. 10510. Stockholm. Ja, där hade ni alltså adressen till Ny Våg. Igår, måndagen den 6 juni, så var det nationaldag. Ny Våg och sin sida ska ta och propagera för en alternativ nationaldag, nämligen den 14 juli. Den 14 juli, varför då detta datum? Jo, det är detta datum då jag fyller år. Och Ny Våg utropar här med den 14 juli som alternativ nationaldag för alla Ny Våg-älskare. Nu ska vi fortsätta att lyssna på kassett, och vi ska lyssna på en kassett som kommer ifrån Grums, och Grums ligger utanför Karlstad. Det är en grupp som heter Ernst and Edsholm Rebels, förkortat Eaters, och vi ska lyssna på en låt som heter Doomsday Troops. Doomsday Troops med Ernst and the Edsholm Rebels från Grums utanför Karlstad. Och den här kassetten är inspelad på Kloakens alternativa antistudio i Töreboda. Ni vet, hemmaplan för Asta Kask.